Vänta lite! Vänta! Pappa, bli så brysk! Ska jag hålla i här? Ja. Nej! Jonathan! Det välter henne! Det välter henne! Oh, Jonathan, hon kan hjälpa till endast förbannade jävla gång! Ingmar! Ingmar, nu kommer du ut här! Dra tältet först! Ingmar, släpp, de tittar ju på oss! Det blir inte nog bättre för att du står här och skriker. Titta, den tjocka grekiska farbror där som är från Bulgarien. Tänk om han ska fundera vad vi håller på. Nu lugnar du ner, det blir inte nog bättre om du... Jo, det är snö. Sova i tältet. Ja, nu. Det är väl inte bara jag som ska få dig för tältet. Det är väl en familj. När familjen är ute på den, där du skulle hjälpa till. Sluta du skrika. Jonathan! Sluta du skrika. Hjälp mig! Sluta skrika. Hjälp mig! Sluta skrika. Nu går vi in och lägger det. Gå in och sätt. Nu sätter vi upp det här tältet. Nu sätter fast dem. Hjälp dig då, Jonathan! Sluta själv på Jonathan! Ja, men vad fan, vi vill inte semester. Jag blir stressad när du ser det rotare med semestern. Han har stressat till Jonathan! Håll i skärda, Ingvar! Du kommer hjälpa dig. Ska du gå och sätta dig i bilen? Ska du göra den här Det där var ju bra det. Mm. Det där var väl pappa ett nötskal det, va? Nu har du lyckats igen. Du skulle ju vara hemma, sa vi ju. Nej, men jag går och ber om ursäkt. Det är ju min uppgift. Mm. Det blir inte något pinsamt. Pinsamt. Ja, oh, you know. It's the gubbe. Gubben min. Ja, Tyskland och Silvia. Drottning Silvia. Vet väl hur det är. Det är inte så ofta vi är på sån här camping heller. Så det bara, vi är mest på en annan camping. Men annars inte är vi vana att spela krocket. Nu slutar du med den där dumheten. Nu får man ju sann över det. Den sista gången vi spelar krocket i alla fall. Tack så mycket, tack. Den här semestern. Ja, ballen, ja. Ja. Ursäkta, skjosa. Fan, man lär ju honom man gillar. Det går bra med köttfärsbiffarna. Ja, vad ska det inte gå bra med det för? Men allvarligt, pappa. Håller du på, mamma? Ja, Jonathan, det vet du att så där får man inte göra. Så det gör inte du när du blir stor, men det vet du. Pappa har köttfärs i hubban, så då. Ja, gör maten, ja, så kan du duka. Då kan du hjälpa till, Jonathan. Är någon som kan grilla så är det väl jag. Det är väl alltid jag som griller. Det är inget fel i det här. Hela husvagn tar väl smak av det där? Gå ifrån då! Jo, men det ser gott ut, du. Men. Men, vad gott. Är det köttfärsbiffar, sa du? Ja, det är mammas recept. Mm. Ja. Men vad i helvete är det för jävla sammanhållningen här, biffarna? Det aldrig var så här förrän när mamma gjorde. Kunna få. Hämta pannan! Och få på inte med. Upp det här. Åh, vad dåligt. Vad håller du på med? Vilket är det som är kölen nu då? Och vilket är det som är biffande? Nu är maten klar. Nu är hon väl stolt över det, mamma, gissar jag. Jag tycker det är mysigt att du kan träffa så här. Drick inte så mycket nu. Men det är bara nu. Vad det fan? Ska vara dans ikväll. Men det är bara semester. Men nu lyssnar jag. Jag har väl för fan druckit öl för. Ja, jag vet det. Börja inte några ställe. Nu vill jag ha myset här med Jonathan. Ja, du tar inte bra öl. Du slår ju kullen så fort du glömmer på en öl. Och du skämmer ut oss allihop. Men ät inte det där, du blir dålig. Hur är det att plugga sen där medium? Morsan. Hm? Media heter den. Ja, media. Det går bra. Men, hallå. Ja, men det var en liten för ryggen. Här kommer fruttan. Ingmar. Det här gjorde mamma allt åt mig. Hur länge har du kvar? Vad ska jag säga? Det var 60-talet. Hur länge är det kvar? Det var gott så. Hon har 1,5 kvar nu, och sen flyttar du väl hem till mamma och pappa igen. Men Ingmar! Ja, det är åt ryggen. Jag tvättar tag in till åt ryggen. Sen är det bra. Ska jag få dansa sen. Herregud. Pruttan, hej! Det är samma visa varenda år. Du skämmer ut oss. Vi får åka på olika campingar varenda år. För vi kommer inte in med dig. Nej, fan.
Jävlar. Nu räcker det. Ja, man är för fan för att slappna av oss semester. Och slappna av? Det finns så för fan ingen som är mer avslappnad än dig. Det är som en snokraka hela du. Det hänger och dinglar om. Gå och lägg dig för fan. Jävla slapptaska. Du tar inte en till. Du tar inte en till. Du jävla domna bort hela jävla ryggen nu. Du är förlamad hela du som dricker. Lätt bli gosse. Men vad fan, han har på runda finna eller? Han har druckit fem. Du ska dricka upp den här bara. Nu skämmer du inte ut oss. Sluta. Nej. Kör man i huvudet, Sanne? Jonathan. Allvarligt, säg åtta, morsan. Det är för många varv. Vänner du på? Då tittar jag. Jävlar. Ingmar. Nej. Oh, nej. Nej. Nej.